Hej och välkomna. Vi har ju samlats här idag för att diskutera en stor samhällsfråga. Det talas om en lärarbrist på mellan 70 till 80 000 om några år. Och redan idag råder det brist på lärare i vissa ämnen. Hur gör vi tillsammans? För det är tillsammans vi måste lösa det här på nationell, regional och lokal nivå. För att förse Sveriges skolor med kunniga och kompetenta lärare där lärande och undervisning står i fokus. Jag har ett särskilt välkommen till dig, Matilda Ernkrantz, för jag tror att du är här för första gången. Ja, på Malmö universitet, ja, ja. Du gör ju nu under våren en turné, får man säga det så, på lite olika universitet för att diskutera just det här med kompetensförsörjning. Du är idag här på Malmö universitet och i maj nu, 17 maj, så är du på Chalmers för att diskutera näringslivets kompetensförsörjning. Och sen åker du till Umeå i juni och då handlar det om vårdens utmaningar. Men vad kommer då denna dag att handla om? Ja, här ser ni agendan för förmiddagen. Och som ni ser på skärmen bakom mig så har vi ett digert program framför oss för läraryrket. Och lärarutbildning är komplexa och behöver beröras från många olika aspekter och perspektiv. Och som ni ser så kommer förmiddagen i stort att ägnas åt hinder och möjligheter gällande just lärarförsörjning. Och först ut får jag säga varsågod Kerstin Tam, du är rektor på Malmö universitet. Tack. Varmt välkomna igen här och särskilt då till vår nya minister för högre utbildning och forskning. Jag är ju väldigt stolt som rektor över att du och också flera andra har velat komma hit idag och att vi ska få prata om de här viktiga frågorna. Jag tänkte inleda lite kort ändå att bredda bilden lite grann utifrån rektors perspektiv och i och med att du också håller på att lära känna lärosätena skulle jag vilja säga. Så att jag tänkte passa på några minuter här och inleda med det. Jag skulle vilja börja med en liten berättelse. Den 1 november 2015 flyttade jag från Stockholm och påbörjade mitt uppdrag som ny rektor för Malmö högskola. Ni kanske alla kommer ihåg hur det var här då i november 2015. Jag möttes av en febril aktivitet med anledning av de stora strömmarna och flyktingar som anlände till Malmö central ifrån Danmark, Köpenhamn, ett stenkast från universitetet. Såväl unga som gamla engagerade sig i att ta emot de nya flyktingarna och hjälpa dem att söka asyl och hitta tak över huvudet. Högskolans studenter och medarbetare engagerade sig i Malmö University for Refugees, men även personligen genom att till exempel laga mat och bädda sängar i olika slags tillfälliga härbärgen här i Malmö. Och jag kommer aldrig att glömma den årliga adventskonserten i Johanneskyrkan som arrangerades av Malmö Akademiska Kör. Kyrkan var full av Malmöbor och vår viktigaste uppgift den här kvällen eller eftermiddagen var att värma upp kyrkan så att flyktingarna som skulle sova där under natten skulle slippa att frysa. Och det här var ju mitt liksom första intryck av Malmö också. Jag har ju kommit från Stockholm, men jag blev så imponerad skulle jag vilja säga av såväl Malmö stad och dess medborgare och som Malmö högskola studenter och medarbetare. Och det här var ett viktigt intryck för mig som ny rektor här. Jag flyttade ner till Malmö. Jag förstod ju på en gång att här har vi en fantastisk möjlighet att göra skillnad också som högskola på den tiden, men nu som universitet. Och Malmö stad är ju under snabb utveckling och det vet vi ju alla här och har ju fortfarande ganska stora utmaningar av olika slag. Men det här gör ju också att vårt arbete blir desto viktigare som universitet. Och vi Malmö universitet vill genom forskningsbaserad kunskap, kritisk reflektion och handlingskraft. Och handlingskraft är viktigt för Malmö universitet. Bidra till ett jämlikt och mer hållbart samhälle. Så det här är visionen för Malmö universitet, Sveriges yngsta universitet.
Och vi vill att våra studenter ska få en forskningsförankrad utbildning och utveckla sitt kritiska förhållningssätt, men framför allt bidra till en jämlik och hållbar samhällsutveckling. Så vi vill som universitet ta vårt samhällsansvar genom att utbilda olika samhällsprofessioner. Och tittar man på listan över de kompetenser som behövs här i regionen, så kan vi ticka in på varje punkt där när det gäller de här olika samhällsprofessionerna. Några exempel är ju lärare, det är en stor utbildning här, förskollärare, lärare, tandläkare, poliser, vi har en ny polisutbildning, socionomer, sjuksköterskor och ingenjörer med flera. Och exempel då på samhällsutmaningar som vi i vår utbildning och forskning fokuserar särskilt på och som vi har goda möjligheter att studera här i Malmö och Skåneregionen är till exempel lärande i mångkulturella samhällskontexter. Och vi fokuserar både på ungas och vuxnas lärande. Medborgarnas säkerhet och trygghet med fokus på att förebygga kriminalitet och forskning i polisiärt arbete till exempel. Medborgarhälsa, och vi har fokus på hälsofrämjande insatser och prevention. Migration, integration och delaktighet. Vi har ett stort forskningscentrum där våra studenter också har möjlighet att göra sina exarbeten och så när det gäller migration och integrationsforskning. Våld i nära relationer kopplat till sexualitetsstudier. Vi är en skandinavisk nod där när det gäller den forskningen och utbildningen. Hållbar stadsutveckling utifrån ett brett perspektiv, och det har vi på alla våra 5 fakulteter som vi jobbar med den frågan i nära samverkan då med Malmö men också den övriga regionen. Digitaliseringens samhällskonsekvenser och möjligheter, stort forskning här också och utbildning. Många ingenjörer utbildar vi här inom detta område, och det är ett stort behov av den kompetensen också. Och Malmö universitet är ju Sveriges yngsta universitet och lärosäte också. Och vi fick ju universitetsstatus 1 januari 2018. Och alla här är mycket glada över att regeringen äntligen fattade detta beslut. Och ni kan även då också, om ni inte har gjort det, läsa det så kallade fördjupade underlaget som vi fick lämna in då till regeringen när vi efter det, för att man skulle fatta beslut om att vi skulle få universitetsstatus. Så det finns en liten kasse här som ministern ska få med sig också. Delar av Lunds universitet som låg i staden Malmö då för 20 år sedan utgjorde själva plattformen för Malmö högskola som då startade för 20 år sedan ungefär samtidigt som bron kom mellan Malmö och Köpenhamn. Och både högskolan och bron har haft en viktig betydelse för Malmös utveckling från industristad till kunskapsstad. Men även den regionala utvecklingen skulle jag vilja säga. Så det här har varit väldigt, det här är väldigt viktig motor för utvecklingen här. Och vi har mycket goda relationer skulle jag vilja säga. Och stark samverkan med Malmö stad på många olika sätt och vis. Som jag även brukar kalla för universitetets living lab. För vi är ute också både i forskning och utbildning. Många delar av Malmö som stad. Men även i övriga kommuner i regionen. Och det här gäller både utbildning och forskning. Sen lärosätena i Skåne, Blekinge och Halland har sedan flera år ett starkt universitetsnätverk som kallas för Lärosäten Syd. Som även startade ett gemensamt kontor i Bryssel i höstas. Så vi är den första i Sverige som har det gemensamt. Och det känns väldigt positivt. Och vi är en ganska brokig bukett av lärosäten här som tillsammans kan bidra med kunskap som behövs för att uppnå de globala hållbarhetsmålen i Agenda 2030. Vi har ju bland annat också SLU Alnarp här som är liksom det gröna, och vi är det sociala, och Lund är allt. Kristianstad är liksom lite mer lokala. Så att vi har en fin bukett här. Lärosäten Syd har då ett särskilt samarbete inom lärarutbildning som vi ska prata om ju idag vidare. Och sjuksköterskeutbildning med huvudfokus på verksamhetsförlagd utbildning. Men även samverkan inom forskning som till exempel med inriktning mot de stora infrastrukturanläggningarna i Lund, Max 4 och ESS, och där vår minister har varit också på besök nyligen. Och under årens lopp har Malmö högskola och universitet utvecklat nya samhällsviktiga och gränsöverskridande utbildningar. Och det var meningen från början när Malmö högskola startade. Ni som har varit med här från början vet detta. Och som
Och vi har också då inspirerat Malmös ungdomar att gå vidare till högre utbildning. Och vi är därför kända för vårt engagemang i breddad rekrytering och breddat deltagande i högre utbildning. Så det är en del av vårt DNA skulle jag vilja säga. Och idag tillhör 2/3 av våra 24 000 studenter första generationens akademiker. Och vi har sedan starten av högskolan utvecklat en särskild, skulle jag vilja säga, också pedagogik för att möta studenternas behov, men framför allt att ta vara på deras mångfald av olika erfarenheter, kunskaper och insikter som de för med sig in i utbildningen. Och drygt hälften av våra studenter kommer från Skåne. Cirka 30% av våra studenter har utländsk bakgrund, vilket är betydligt högre än riksgenomsnittet som jag tror ligger på 20% ungefär. Det här vet kanske UKÄ bättre. Men så har det varit när vi tittar på de senaste siffrorna. Något som kännetecknar Malmö universitet är vårt samhällsengagemang och att vi då samproducerar kunskap tillsammans med andra samhällsaktörer som skolor, bostadsområden, polisen, socialtjänsten, hälso- och sjukvården, kulturinstitutioner, företag av olika slag och den idéburna sektorn. Det är viktigt också för oss. Som nytt universitet är det särskilt viktigt att skapa förtroende för vår utbildning och forskning. Det finns en massa synpunkter om våran kvalitet kan man också. Och därför är vi särskilt måna om att nu jobba med att skapa en riktigt bra kvalitetskultur. Och det är något som har funnits med också under de här 20 åren för att vi är ett sånt nytt lärosäte. Men den här kvalitetskulturen som i kombination med vårt tydliga flervetenskapliga perspektiv och profil kan på ett bra sätt adressera komplexa samhällsfrågor. Vi är stolta över att attrahera både studenter och medarbetare som har ett samhällsengagemang. Jag tror alla som är från Malmö universitet kan hålla med om att vi alla har ett samhällsengagemang. Men så här är det också då att tack vare universitetsblivandet fick vi då en ökad rådighet och mer pengar till forskningen. Och de pengarna använder vi nu till att stärka olika akademiska miljöer, men som är flervetenskapliga, som integrerar forskning, utbildning och samverkan och som fokuserar på komplexa samhällsutmaningar. Där måste jag nästan be dig sluta, Kerstin. Då ska jag ta min sista. Men du, tar du den? För jag tar att jag först. Ja. Då skulle jag avslutningsvis vilja säga att vi är särskilt måna om att hålla en hög kvalitet i våra lärarutbildning och en god forskningsanknytning. Och därför är det så viktigt att hålla också goda relationer och samverkan med olika skånska kommuner. Och bland annat för att också kunna erbjuda lärarna ett livslångt lärande. Mm. Så, januariöverenskommelsen är viktig för oss. Vi vill tillsammans med politiker och andra skolor uppnå och reformera lärarutbildningen och i dialog tillsammans. Ja. Det är mitt budskap här. Jag hör det. Nu hann jag inte ställa några frågor om just det här med det är så stora professionsutbildningar och vikten då av forskningen där. Men det kan vi ta lite senare. Jaha, tack för det. För nu är det din tur, Matilda Ernkrans, minister för högre utbildning och forskning. Ja. Varsågod. Mm. Helena har nog den svåraste uppgiften här idag, tror jag, som ska hålla ordning på oss alla engagerade. Jättetack att jag får komma hit till Malmö universitet. Det känns jättekul att vara här och det känns också bra att få börja den här kompetensförsörjningsturnén här på Malmö universitet. Jag vet ju att här finns ett regionalt samarbete men också ett väldigt stort engagemang här på universitetet för detta med kompetensförsörjning. Och det är väl inte för inte som universitetet har så snabbt, så starkt vuxit sig väldigt starka när det gäller just professionsutbildningar. Och är ju ett universitet som har en av våra största lärarutbildningar i hela landet. Så det kändes väldigt rätt att få prata lite mer om just lärarförsörjning och lärarutbildning här tillsammans med er. Men det var ju som rektorn sa, jag gör ju också en hel del besök för att lära känna de olika lärosätena.
Så jag kommer ju också göra liksom ett lärosätesbesök här på Malmö universitet under dagen. Så det känns också kul att få lära mig lite mer om Malmö universitet. Jag försökte sitta här och räkna ut hur många av lärosätena jag har klarat av. Jag har ju varit minister lite mer än 100 dagar nu. Jag har klarat av de första tiotalet universitet. Och jag tror att jag faktiskt är på den andra halvan av nästa tiotal universitet. Så att det är några kvar, men jag tycker ändå att jag vill också lägga mycket av min tid på att besöka lärosätena. För man behöver få lite av den där känslan, bygga relationer, träffa så många man kan, men också lite känslan för de olika universiteten och högskolorna. Och jag tycker att det är trevligt att få göra det i min besök. Sen ska jag också kampanja lite i EU-valet här. Man får ju liksom kombinera sina olika roller när man är på resande fot. Men jättetack för att jag får komma hit idag och för att ni alla som har varit med och ordnat detta seminarium, att ni också gör det. Det är verkligen ett viktigt arrangemang och tack för det. Kompetensförsörjning är en av mina prioriterade frågor och också ett väldigt tydligt uppdrag som jag fick av statsministern när jag fick frågan om jag kunde tänka mig att ta på mig uppgiften att bli minister med ansvar för högre utbildning och forskning. Att då får du ett speciellt ansvar för detta med kompetensförsörjningen som gäller högre utbildning och forskning. Ja, tack, så det tar jag gärna. Och kände att jag också kunde gå igång lite på det själv, för jag har nämligen, det är en stund sen, men jag har ändå min yrkesbakgrund som arbetsförmedlare. Så det är så jag har liksom skolats in i frågorna, kan man säga. Sen blev det lite politik i olika varianter däremellan och så, men man har ju med sig alla sina erfarenheter in i ett sånt här uppdrag. Jag ville börja också säga något kort om det politiska läget i stort. Vi har ju, rektorn nämnde det också, i januariavtalet. Vi har ju faktiskt inlett ett historiskt regeringssamarbete i Sverige just nu. Och jag tror att det ändå var många som med mig kände att det var hög tid efter den höst som vi hade i svensk politik. Nu har vi fått ett samarbete som jag faktiskt verkligen tror på och som jag är stolt över. Vi har fått ett samarbete i mitten på svensk politik. Och det är ett samarbete som visar att vi i Sverige kan hålla mer högerpopulistiska krafter borta från liksom huvudfåran av svensk politik. Och det är jag väldigt stolt över. Och det är också ett mittensamarbete som jag känner väldigt starkt också kan ta sig an de samhällsutmaningar som vi står inför. Sen är vi fyra olika partier. Det är Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centern och Liberalerna. Och alla har naturligtvis fått gett och tagit i det här samarbetet. Så en del saker är enklare att ta sig an och en del saker är lite svårare. Jag tycker ändå att jag har en rätt bra fördel i det som jag har ansvar för. För att här handlar det mycket om att stärka högre utbildning i hela landet, jobba med kompetensförsörjning, förbättra studiemedel och sånt. Det är ju bara spännande och bra saker, tycker jag. Så att jag känner att vi har lite utmaningar här också, där vi har lite olika ingångar. Men i stort så känns det väldigt, väldigt spännande och kul. Och det här, när jag säger att jag är stolt över att det ändå är ett samarbete i mitten av svensk politik som håller liksom högerpopulistiska krafter borta, så känner jag det väldigt mycket också i den här rollen. Vi har ansvar för en fri akademi och en fri forskning. Och nu blir jag lite präglad av att vi är mitt uppe i en EU-valrörelse. Men det känns väldigt starkt att det är ju inte på låtsas. Vi vet ju att när högerpopulistiska krafter ändå släpps in i värmen, att det man angriper är ju den fria akademin och fria forskningen. Och det har vi ju ett antal liksom konkreta exempel på. Så också av den anledningen så känner jag att jag är stolt över det här samarbetet. Jag tror att det här kan bli någonting bra, helt enkelt. Jag sa det också, kompetensförsörjningen i det här arbetet med januariavtalet, det löper som en, liksom, det är en central, det löper som en röd tråd ändå genom hela januariavtalet. Och det handlar ju om människors möjligheter till omställning när arbetsmarknaden förändras, när arbetsgivarens behov av kompetens, vad man behöver ha med sig i rätt utbildning och rätt kompetenser ändras. Men också
allas vårt behov av en fungerande samhällsservice i hela landet. Det är hälso- och sjukvården, det är byggnads- och transportsektorn och inte minst skolan som är det vi ska prata om här på det här seminariet. Och vi vet ju att svensk skola har fortsatta utmaningar. Det gäller elevresultaten, det gäller jämlikheten, det gäller den demografiska utmaningen som sätter press på kommunerna. Och det finns stora skillnader i landet och utmaningar när det gäller lärarbristen och lärarutbildningen. Och som jag ser det så är ju ökad samverkan, det är verkligen nyckeln för att klara det här. Och det är ju så vi har byggt Sverige genom åren, genom att jobba tillsammans. Det är lite av den svenska modellen. Och jag är övertygad om att vi behöver jobba tillsammans för att lösa det vi kan av lärarbristen. Skapa en starkare och mer jämlikare kunskapsskola och behålla och ibland utveckla kvaliteten på våra lärarutbildningar. Och det här är ju ingenting som kan lösas av en part, utan vi behöver ta ansvar och göra insatser på olika nivåer i olika roller. Inom lärosätena, av lärosätena, mellan skolhuvudmännen i samverkan på lokal och regional nivå, men också på nationell nivå och nationella åtgärder. Och jag hoppas att dagens seminarium kommer att vara en del i att hitta nya spännande idéer och lösningar för framtiden om hur vi kan jobba närmare varandra. Eftersom vi är ju liksom gemensamt besjälade av att det är i skolan som man ändå lägger grunden för ett starkare samhälle, och nyckeln för att man ska kunna lyckas i skolan är ju fler behöriga lärare, men också fler anställda så att man kan avlasta lärarna, så att lärarna faktiskt får vara lärare och kan stötta eleverna i klassrummet. Vi var inne och när vi inledde seminariet så pratade vi om den här lärarbristen, och det är ju verkligen en historiskt stor lärarbrist som vi står inför. Och som sagt, Skolverket och UKÄ har räknat fram att vi pratar om en brist på 80 000 förskollärare och lärare fram till 2031, och den är ju framräknad på så sätt att då tittar man på hur många skulle vi behöva examinera och hur många utifrån vad vi gör för insatser idag kommer vi att examinera, och det som är däremellan är 80 000. Så ungefär var tredje lärare ute i klassrummen kommer vi sakna. Så det är klart att det här är en viktig uppgift för regeringen, men för oss alla, att försöka hitta vägar på kort och lång sikt hur vi kan ta oss an, hur vi kan ta oss an denna lärarbrist, motverka den både på kort och lång sikt. Det är klart att kunskapslyftet behöver fortsätta, där vi fortsätter att ge fler möjligheter att kunna få gå och utbilda sig till lärare, men det handlar ju också om kvaliteten på lärarutbildningen. Men det handlar ju också om att hitta olika sätt kanske att få fler att lite snabbare kunna välja lärarspåret. Sen är det väl så, vi får väl se vad seminariet säger, men det är ju inte, det är ju inte en brist som man enbart kan utbilda bort, utan vi kommer ju behöva andra insatser också. Men en avgörande faktor för att få det här att fungera är ju ändå att lärarutbildning... Nu reser du på det. Jösses vad snabbt tiden går när man har så här roligt. Vi måste ju fortsätta att jobba med kvaliteten på lärarutbildningarna. Vi har ju fått en första utvärdering från UKÄ, och lärosätena har ju fått ett år på sig nu att försöka rätta till om det var så att man upptäckte några brister. En del har ju liksom toppkvalitet redan, och en del har lite som man behöver jobba vidare med, och det förutsätter jag att lärosätena gör. Nu måste jag tacka dig. Du måste tacka mig. Innan du går ner så vill jag ändå ställ en fråga så jag får svara på det. Det är Kerstin Talme var inne på. Alltså, för att i januariuppgörelsen så talar ni just om den här reformeringen av lärarutbildningen. Ja. Hur ska då lärosätena involveras i det arbetet? Jag menar, mycket av kompetensen och kunskapen och erfarenheterna finns här ute. Nej, men en del i detta är ju de här typen av seminarium som vi sätter igång med nu. Nej, det räcker inte. Mm. Men vi kommer, alltså, det är alldeles avgörande att vi hittar ett bra sätt att också involvera lärosäten och andra i det vi ska göra när vi reformerar lärarutbildningen. Nu har vi ju, som ett löfte. Ja, men vi har ju precis satt igång arbetet, och vi behöver ju hitta vägarna fram mellan de här fyra partierna. Men de förändringar vi ska göra behöver vi ju hitta sätt att ändå liksom stämma av. Mm.
Sen får vi se hur mycket vi klarar av det. Men ett sätt att ändå lyssna in är ju det här seminariet. En fråga till innan du går ja, på scenen. Ja, titta, jag är gärna kvar här på scenen. Nej, men en fråga till. I januariuppgörelsen så talar ni också om fler lärarledda lektioner för studenterna. För det är ju ett krav från studenterna. Hur ska det finansieras? Ja, just det. Ja, det kan man ju fundera på. Det jag ska också lyssna väldigt noga på det här seminariet. För jag tycker att jag får lite olika signaler. En del universitet och högskolor som jag har besökt, de säger att om du bara ser till att du gör en bra förhandling och höjer upp liksom basanslagen ut till våra universitet och högskolor och får till lite mer av liksom pengar ifrån Magdalena Andersson som är finansminister, då löser vi det här. Då kommer vi få till mer lärledda lektioner. Medan andra säger att så enkelt är inte problemet. För vi måste helt enkelt ha fler disputerade lärare. Mm. Och det är en liten längre process. Mm. Så det var ju ett jättelångt svar. Men så får tack det bli. Tack så länge, kul Matilda att vara här. Ankrans. Jag ser fram emot tack de här. Tack så länge, Matilda Ankrans. Men nu är det hög tid för dig. Lisa Jämtsved Lundmark. Du kommer från UKÄ och du ska prata om: kan vi trygga lärarförsörjningen, nybörjare, genomströmning och kvalitet? Ja, just det. Tack för att vi har fått komma hit. Det är jag som kommer göra den här presentationen, men Per Westman från UKÄ är också med och kommer vara med i panelen. Så vi hoppas att vi ska kunna hjälpas åt och svara på frågor. Väldigt kort kommer jag dra vad vi har hittat i våra siffror och i våra utvärderingar och i vår verksamhet. Kan byta. Lite kort om lärarutbildningarna då. De finns vid 28 lärosäten. Som ni vet, det är 4 program. Det är förskollärare som finns vid 20 lärosäten. Det är grundlärare, 3 inriktningar. Det är fritidshem, F-3 och 4-6. Och det är 53 utbildningar finns det. Vi har ämneslärare 7-9 gymnasium. Ämneslärarna finns vid 27 lärosäten och inom 29 ämnen. Och det blir faktiskt fler hela tiden. Vi fattade beslut om hemspråk arabiska häromdagen faktiskt. Och sen är det yrkeslärare ett 10-tal utbildningar. Och lärarstudenterna utgör ungefär 13% av alla studenter som är registrerade vid högskolan idag. Så det är ju drygt 42 000 studenter vi talar om. Det är ett stort politiskt intressant område att diskutera. Det görs många utredningar, många reformer. Och lärarutbildningarna har ju byggts ut under de senaste åren. Vi har VAL som är vidareutbildning av lärare utan examen. Vi har ULV som är utländska lärares vidareutbildning. Och så har vi KPU som är kompletterande pedagogisk utbildning för de som har en utbildning i ett ämne redan. Vi kan byta. Och som ni vet så har vi nyligen utvärderat grundlärare och förskollärare och resultaten presenterades här runt påsk. Det var totalt 67 utbildningar vid 20 lärosäten som utvärderades och 32 fick ifrågasatt kvalitet och 35 hög kvalitet. Jag vill göra ett tillägg där att det var 5-6 utbildningar som var undantagna från utvärderingen därför att de hade redan fått hög kvalitet i den pilotutvärdering vi gjorde 2017. Så då blir det en lite mer komplett bild då. Så det var 19 förskollärarutbildningar som ingick och 11 fick hög kvalitet och 8 ifrågasatt. Kunde byta. Och på grundlärarsidan då så var det 48 utbildningar och där var det precis hälften som fick hög kvalitet och hälften ifrågasatt kvalitet. Andelen ifrågasatt hög, spridningen är ju lite olika inom de olika inriktningarna. Där ni ser då inriktning F-3 där man 11 av 18 fick ifrågasatt kvalitet. Och vad är det då vi har sett? I stora drag, om man börjar kring utvecklingsbehoven. Det finns väldigt många lärare som undervisar i lärarutbildningarna. Men det är många lärare också som har en väldigt liten del av sin tjänst i utbildningarna. Så den kärnan utgörs ofta av odisputerade och det blir ganska så mycket adjunkter i utbildningarna.
Vi ser att kopplingen behöver bli tydligare mellan vetenskaplig teori och beprövad erfarenhet. Professionskompetensen saknas inom till exempel förskoleklass på många ställen. Vi ser att samläsningen mellan FO3 och 4-6, de två inriktningarna, behöver utvecklas. Och det såg ni också på det här utfallet jag visade, skillnaderna i utfallet. Kopplingen forskning och utbildning behöver stärkas. Och det är kanske särskilt inom vissa områden som förskollärare, fritidshem och förskoleklass. Kunskaper och färdigheter gällande vetenskapliga metoder och kritiskt tänkande behöver stärkas. Ämnesdidaktik och metodik lika så. Men det vi kanske framförallt såg var, eftersom vi granskade en del mål som ni kanske känner till, så var det att det var många lärosäten eller utbildningar som brast på ett eller ett par mål eller delar av mål bara. Och då var det just säkerställandet av studenternas måluppfyllelse som var otydlig. Och det kan jag komma tillbaka till när vi talar om goda exempel. För det finns... Oj, är det en sån bild? Oj då. Du kan klicka fram dem så slipper vi stå och prata. Just det. Jo, uppbyggnaden av VFU har vi sett är väldigt bra. Den verksamhetsförlagda utbildningen. Generellt sett så skulle jag säga att lärarutbildningarna har väldigt god samverkan med arbetslivet. Det finns många goda exempel. Lärcentrum för flera distansutbildningar har byggts upp. Och det har visat sig vara någonting väldigt bra för distansutbildningar. Det är en otroligt stark kollegial samverkan. Och det märks i alla utbildningar. Och det är väldigt viktigt att lyfta även för de utbildningar som har fått ifrågasatt kvalitet. Det är ett otroligt stort engagemang som vi ser. En del utbildningar har tagit fram sådana här progressions- och bedömningsmatriser som verktyg för bedömning. Det jag var inne på att vi har sett lite brister på det här med hur man säkerställer måluppfyllelsen. Men det finns exempel på hur man kan arbeta med det. Och där man då kommer in på den här tydliga länkningen mellan mål, aktiviteter och examination. Det mångkulturella klassrummet har utvecklats och lärarutbildningarna är mycket väl jämställdhetsintegrerade. Verkligen föredömliga. Det är viktigt att lyfta. Men om vi går tillbaka till den här punkten, vetenskaplig och professionsrelaterad kompetens, som var lite som en röd tråd i det som jag pekade på kring utvecklingsområden. Och då vill jag koppla lite till det som ministern sa, att det handlar nog mycket om samverkan. Utbildningarna ska ju vila på vetenskaplig grund. Och det är viktigt att studenterna får med sig det här forskande arbetssättet. Men de får inte tappa relationen till beprövad erfarenheten. Och vi har ju en del goda exempel hur man kan samordna sig. Och det här måste man bli bättre på, både inom och mellan lärosätena, för att ta tillvara på den kunskap som finns på lärosätena och den kompetens som finns. Så att vi tror att här handlar det om hur man lägger upp utbildningarna och hur man på bästa sätt använder den kompetensen. Vi kan gå vidare. Nu kastar vi oss snabbt över till lite siffror och statistik. Här har vi då antal nybörjare på lärarutbildningarna från läsåret 2001-02 till 2017-18. Och de lila staplarna, det är alltså den äldre lärarutbildningen. De gula, det är förskollärare. De blå, det är grundlärare. De gröna är yrkeslärare. Och de gråa högst upp, det är ämneslärarna. Och om man tittar på de sista åren här nu, 3-4 åren, så är det ju ganska stabilt. Det är knappt 14 000 nybörjare i lärarutbildningarna varje år. Till det tillkommer de här andra vägarna in i lärarutbildningen. Där ungefär 1 000 stycken nybörjare på KPU inom ämneslärare varje år. Och ungefär 1 000 inom VAL och ULV. Då går vi vidare. Då kommer vi till andelen tidiga avhopp. Det finns ju olika sätt att mäta genomströmning på. Det här är ett sätt. Och
Här följer vi upp studenter termin 4 efter att de påbörjat utbildningen. Och då är det de som senast var registrerade termin 2, men som inte finns med i termin 3 eller 4. Det räknar vi till tidiga avhopp. Och där ser vi ju att det är högst andel avhopp bland ämneslärarna på ungefär 30%. Det är ju ganska jämnt över tid det här. Och yrkeslärarna ungefär 28%. Men grundlärarna och förskollärarna är ju lite lägre. Det är ungefär 20%. Mm. Då så. Gå vidare. Ja, det var också en sån. Behovet av nyutexaminerade, det Matilda var inne på, beräknas att vara ungefär drygt 13 700 studenter som behöver utexamineras varje år fram till 2029. Och med nuvarande volymer och prestationsgrader så är det ungefär 8 500 som examineras. Så vi har ett glapp där på 5 000 varje år som vi ser idag då. Och vad kan man göra? Ja, kan man öka prestationsgraden till 100%? Det är nog ganska svårt, tror jag, att öka antalet nybörjare. Kan man också göra, eller göra en kombination av det här. Men sen finns det ju förstås andra vägar in i läraryrket och hur rollfördelningen ska se ut inom skolan. Det kan man också diskutera, och det är väl det den här dagen kommer handla om. Och de här siffrorna och de här analyserna kommer från både UKÄ och Skolverket då. Och slutligen då lite om vad vi har på gång på Högskoleverket. UKÄ. UKÄ. Ja, jag har jobbat här alldeles för länge. Vi håller på att utvärdera ämneslärare, som ni säkert känner till. Och då har vi gjort ett urval av 7 ämnen. Det är svenska, matematik och samhällskunskap. Det är bild, dans, musik och idrott och hälsa. Och det här urvalet har gjorts delvis utifrån att alla lärosäten som ger ämneslärarutbildning ska ingå i utvärderingen. Därav en del av de här små estetiska praktiska ämnena. Vi håller just nu på att intervjua för fullt, och vi räknar med att beslut kommer kunna fattas i slutet på året. Sen har vi 2 stycken regeringsuppdrag som vi håller på med också. Och det är, vi utvärderar KPU för forskarutbildade. En utbildning som ges vid 4 lärosäten. Och den ska vi rapportera 1 mars nästa år. Och sen har vi försöksverksamheten med övningsskolorna. Som vi har rapporterat en delrapport för 1,5 år sedan, tror jag det var. Och sen ska slutrapporten komma 15 april nästa år. Men eftersom försöksverksamheten tar slut nu till sommaren, så har vi själva valt att släppa en delrapport tidigt i höst. Så det kommer att komma kring övningsskolorna. Tack för det, Lisa Jämsved Lundmark. Väldigt intressant och informativt, säger jag bara. Nu är det nästa personer upp på scenen, och det ska handla om goda exempel på just samverkan, som både Matilda, Kerstin och du också har varit inne på. Och då är det Anders Olsson, du är utbildningschef här på Malmö universitet på fakulteten för lärande och samhälle. Och det är Sofia Händrup Larsson, du är grundskolechef i Trelleborgs kommun. Varsågoda. Tack så mycket. Då fick vi en fin presentation med en gång. Och vi står ju här för att vi har ett litet samarbete tillsammans, och Malmö universitet kommer att starta en ny utbildning till hösten. En arbetsintegrerad grundlärarutbildning. Och då undrar jag såklart, hur växte den fram? Hur kom tankarna till? Och vad ligger bakom den utbildningen? Mm. Ja, det här är faktiskt ett resultat av samverkan mellan lärosäten och huvudmän. Våren 2016 så hade vi ett av våra regelbundna möten med regionala samverkansrådet, och då diskuterade vi just lärarbristen. Och vi kom fram till att när det gäller ämneslärare så finns det alternativ till den sammanhållna utbildningen i form av KPU, kompletterande pedagogiska utbildning för de som har läst ämnen tidigare. För förskollärare så finns det alternativ, flexibla varianter som riktar sig mot barnskötare till exempel. Men just för grundlärare årskurs 1-6 så fanns det inga alternativ. Och vi
bildade då en arbetsgrupp där vi diskuterade hur det här kunde se ut, där både lärosätets representanter och kommunrepresentanter fanns med. Och vi kom fram till att en utbildning i två etapper kunde vara intressant. Där den första etappen handlade om att skaffa sig den nödvändiga grunden för att kunna gå ut och arbeta som lärare. Och att man sen under andra etappen skulle kunna arbeta parallellt med sina studier. Det har vi sen arbetat vidare med. Vi har fått regeringsuppdrag om sommarkurser, vilket är svårt att leverera eftersom det måste in i ett sammanhang så att det inte blir hål i utbildningen. Och här kunde vi då bygga in det i en utbildningsstruktur från början. Så att utbildningen då kan slutföras på 5 år fast man då studerar på halvtid den sista delen av utbildningen så man kan arbeta parallellt. Jag ska också säga då här att det finns många andra exempel på arbetsintegrerade utbildningar i landet mot den här gruppen och Dalarna var först ut. Det som skiljer den Malmö-modellen så att säga mot Dalamodellen är att i Dalarna så går man ut och arbetar från och med dag ett. Men vi vill ha 1 års heltidsstudier som den här basen innan man går ut och arbetar. Det var ju en gedigen bakgrund till hur utbildningen har växt fram. Vad vill ni uppnå med utbildningen? Ja, huvudsyftet är ju då egentligen att locka fler målgrupper, alltså fler sökande till utbildningen. Och då tänker vi oss de som har tidigare studier, som inte är beredda att gå in i en 4-årig utbildning, kanske inte har studiemedel för det. Och vi tror alltså på att det finns en kategori personer som vill yrkesväxla. Så det är en anledning. Sen så har vi också det här som vi har varit inne på nu som UKÄ visade här och Lisa, att stärka utbildningens yrkesrelevans är ju då en möjlighet med det här. Att kunna koppla teori och praktik tydligare är ju med att man är mycket mer ute på skolorna och kan koppla det systematiskt till en utbildningsstruktur. Idag så har vi en problematik med att studenterna får jobb. Och jobbar ute i skolan, men det kan bli på bekostnad av studierna inne på lärosätet. Men om vi gör en struktur och bygger en modell för det här så att det går att kombinera så blir det en win-win-situation både för lärosäten, skolor och för oss som utbildningsanordnare. Jag tänker så här att Trelleborgs kommun som du då representerar, ni var snabbt på hugget här och på bollen och inte nog med det, utan av de här 40 platserna som vi hade planerat för så gick ni in och kunde erbjuda utbildningsanställningar för 10 studenter. Mm. Hur resonerade ni? Vi resonerade precis som det vi har pratat om under hela seminariet här, att vi behöver samverka för att lösa ett gemensamt problem. Både ledningsgrupp och förvaltning och alla rektorer var med och nappade på detta direkt och sa att det här måste vi göra. Vi har ett samhällsansvar att se till att vi får fler behöriga lärare ut i våra skolor. Så att därför så hoppade vi på med en gång. Egentligen lite grann utan att veta helheten. För att när vi blev presenterade där så var inte alla formerna färdiga. Men när det är någon som presenterar någonting, att vi måste prova någonting och se om detta fungerar, så tänkte vi som kommun direkt att ja, då är vi med och provar. Och vi hade en dialog och sa att ja, det här är ett pilotår och det kanske måste justeras under vägen och då får det göra det. Men att vi i alla fall säger att ja, vill ni som universitet satsa på detta så ställer vi upp som kommun och hakar på och hjälper till. En viktig komponent i den här utbildningen är just de här utbildningsanställningarna. Det är ju att det också ska bidra till studenternas utveckling. Och då tänker jag, hur ser ni på det åtagandet? Ja, det är ju viktigt. Därför har jag en dialog med rektorerna direkt när det gäller detta. Och det är viktigt att det är god lärmiljö för studenterna när de kommer ut. Det måste finnas tydliga uppdrag för handledare att ta hand om studenterna. Det sa de, det löser vi. Det hjälps vi åt med. Och där var också många och stora diskussioner att ja, men vi ser det som en win-win-situation. Vi formar och hjälper till och formar de lärarna som vi vill ha ute i våra skolor så småningom också.
Vi tänker också att vi hoppas på att vi har ju såklart förväntningar när det gäller den här utbildningen också. Vi hoppas på att få en del yrkesväxlare som vi tror är superviktiga för svensk skola. De kommer in med en erfarenhet som andra nyexade lärare inte har. En erfarenhet utav näringslivet. Och kan vi få dem att skola om sig och bli lärare, så ser vi det här som en win-win för oss alla. Ja, intresset har varit stort för den här utbildningen, ja, kan jag då också säga. Alltså förutom Trelleborg då, som gick in och satsade stort med det här, så har ju också andra kommuner, Malmö stad, Helsingborgs stad, Landskrona och Svedala varit med på tåget här från början. Och det är ytterligare kommuner som har kontaktat oss och vill vara med i nästa omgång, så att säga. Och studentresponsen har också varit god. Det hade vi erfarenheter från tidigare, eller från andra lärosäten tidigare. Men det är då mer än 5 sökande per plats till den här utbildningen. 220 förstahandssökande och över 1400 sökande totalt. Och det har lyft söktrycket i grundlärarutbildningen generellt på Malmö universitet. Och där kan jag väl sticka in också att där märker ju vi som kommun något som är nytt för oss. Att där är studenter som har vänt sig direkt till mig för att få information om den här utbildningen, eftersom vi är med i ett samarbete från start. Så dels så vänder de sig till universitetet, men också till kommunen för att höra hur planen är och hur det är tänkt. Alla frågor kan vi inte svara på ännu, men försöker svara så gott vi kan. Och för oss som kommun så tycker jag det är väldigt positivt att vi får vara med från start. Annars är det när det är VFU, men nu är vi med hela vägen och kan ha en dialog med de studerande från start. Mm. Och det är också så att det är vissa kurser i den här utbildningen som vi också ska forma tillsammans inom den utbildningsvetenskapliga kärnan, just där vi ska knyta teori och praktik, och det blir väldigt spännande utvecklingsarbete. Nu har vi ju ansvarigt statsråd på plats, och då kan man ju passa på här och höra om det är någonting från ett kommunperspektiv då som skulle kunna stärka sådana här utbildningar där arbete och studier kombineras. Och då tänker jag faktiskt börja lite bakåt. Dels så tänker jag att det är såklart finansiering som kan behövas. För när man tar studenter som vi ska vara med och forma, så har vi valt i Trelleborg att första året som de är ute så är det förvaltningen som finansierar detta. Så det blir ju en kostnad, en extra. Men det är viktigt för oss att se till att vi har ett bra stöd. Det innebär att studenten kommer att gå bredvid en annan lärare under sitt första år som de är ute i kommunen. Där är en sak som man skulle kunna se över och se om det här är en modell som vi kan använda på fler ställen, och om man då skulle kunna få på något sätt få stöd så att vi ger det bästa möjliga förutsättningarna för studenterna när de kommer ut. Något annat som också kan ställa till det är de anställningsformer som nu är möjliga ute i kommunerna. För det är ju så att som kommun så kommer vi att anställa studenterna från deras andra år i utbildningen på en 50% i tjänst. Och som det ser ut idag så är det svårt att anställa en obehörig lärare mer än ett år i taget. Och det här är ett åtagande på flera år än så. Så där är någonting som vi vill skicka med oss till ministern och se om när man har de här utbildningarna som jag tror vi behöver satsa mer och mer på att kombinera att både arbeta och studera samtidigt, att underlätta för att göra anställningarna möjliga ute i kommunerna. Alltså för ett år sedan snart, alltså i somras, i mars var det, men i somras remissvarade vi på den här utredningen med undervisningsskicklighet i centrum, och här finns förslag i denna som rör just det, att man skulle kunna ha en försöksverksamhet med längre möjligheter, anställa under längre tid i kombination med studier då. Också riktat mot sådana här arbetsintegrerade utbildningar, och här finns också andra förslag som vi går och väntar på lite grann här, som handlar om att man skulle kunna ha svenska som andra språk som ett undervisningsämne mot grundskolans tidigare år, till exempel modersmålslärare och så vidare. Så att vi undrar också lite grann, var finns den i processen?
Sen finns det hela professionsutbildningen som jag lämnar vidare till. Men det är mycket spännande på gång som vi undrar hur det ligger till med det. Mm. Hur ser framtiden ut för arbetsintegrerade lärarutbildningen här på Malmö universitet? Ja, vi kommer att hålla i naturligtvis och fortsätta med de här 40 platserna mot grundlärare också under en följd av år, men vi kommer också noga att följa upp och utvärdera såklart och se vad det är för konsekvenser för vårt utbud totalt under de reguljära utbildningarna som vi har. Det är ju positivt nu här i början med ett ökat söktryck och så, men man ska komma ihåg att den här satsningen inte leder till att lärarbristen ens mildras faktiskt, för vi plockar ju från de platserna som vi hade haft i det reguljära annars. Men för att kunna utöka då eventuellt ytterligare så krävs det ju då att man har ett söktryck. Och det bidrar ju då den här formen till att vi kan få ett ökat söktryck. Kan du säga att en förhoppning är ju att även om kanske inte utbildningsplatserna ökar så kanske vi får fler studerande som stannar i utbildning. Dels är det ju kanske fler som söker sig till denna utbildningen som redan har en erfarenhet från skola. De har jobbat som obehöriga lärare och tyckt det är spännande att hoppa nu in i detta. De har en förförståelse som jag tror kan göra att de stannar i sin utbildning. Yrkesväxlarna gör ju också ett aktivt val att byta. Så att jag tänker ändå att det här är en väg att gå. Absolut. Och som sagt, det handlar inte bara om antalet platser utan också om att hålla sig kvar i utbildningen som Lisa visade. Mm. Ja. Jag tackar Anders Olsson och Sofia Hendrup Larsson. Kanske skulle man rikta frågan till dig, Matilda Ernkrans, därför att redan i din installationstal så talar du just installationstal, om så talar du faktiskt om den här arbetsintegrerade lärarutbildningen som ett bra exempel. Så hur pass villig är du att lyssna på dem när det gäller då dels de här anställningsformerna som ni var inne på och även finansieringen? Nej, men det är ju en del i att jag är här för att lyssna och plocka med mig. Och det, jag tycker att det låter så mycket rimliga krav att skicka med till den nationella nivån. Att vi får titta på anställningsformerna men också finansieringen. Så att det, jag skrev ner det här. Ja. Nej, men, och det, nej, men och det är sant. Ja, det, dels så finns det väldigt... Dels så tycker vi att det här är en spännande modell som kan öppna för att fler faktiskt kan tänka sig att också klara av lärarutbildningen men också lockas in att också välja att läsa till lärare. Men också om man tittar på det kommer vara jättespännande att följa, för jag tycker också om man tittar på hur det ser ut när det gäller lärarutbildningarna eller tillgången till behöriga och obehöriga lärare, så är det ju landsbygden som har absolut största utmaningarna. Och då kan man ju kanske tro att det här skulle kunna vara ett sätt att få människor som redan finns och arbetar där att fortsätta utbilda sig. Så att det finns mycket spännande. Så jag lyssnar. Däremot såg jag inte vilken utredning du... Det var inte, det var om professionsprogrammen. Yeah. Ja, just det. I slutet där finns det just det. Ja, absolut. Ja, men vi är på alla. Nej, men det professionsprogrammet är ju till och med... Vi ska ju leverera på det. Det finns nämnt i januariavtalet. Det är Anna Ekström som har huvudansvaret, men jag är också inblandad. Så att vi har inga besked att komma med, men vi är på det här och vi har påbörjat arbetet. Ja. Då tackar jag er så länge. Så tack. Är det nästa par fram. Och det är Anders Linde Larsen. Du är dekan här på Fakulteten för lärande och samhälle. Och det är Tony Muffick. Du är utbildningsdirektör i Helsingborgs kommun. Och ni ska tala om nödvändigheten för regional samverkan. Ja. Tackar. Jo, vi har diskuterat lite frågor som vi gärna vill lyfta. Och första frågan det är egentligen om Tony, kan du beskriva hur huvudmännen regionalt samarbetar? Vi är ju 33 kommuner i Skåne och det är kommunförbundet som håller ihop oss. Så att på förvaltningschefsnivå så ses vi fyra tillfällen varje år plus ett internat. Och det är de skollagstyrda verksamheterna som vi har avtal, överenskommelser kring. Och sen organiserar vi oss ut, alltså efter vilken fråga vi jobbar med.
Och när det gäller just den regionala samverkan så hör den ju hemma ursprungligen kring att det fanns ett regionalt utvecklingscentrum per lärosäte. Och det vi har gjort då som är lite unikt, det är ju att lärosätena kommer alla tre, om vi säger så. Och i den regionala samverkan så kommer både dekan och utbildningschef. Och när det gäller förvaltningscheferna så har vi delat upp Skåne i fyra hörn. Så att respektive hörn ser till att två förvaltningschefer kommer. Och det vi då samarbetar kring, det är en del gemensamma frågor som vi kommer återkomma kring. Ja. Sen Anders, så är det ju som så att då blir man ju lite nyfiken på det här med att samverka lärosäten emellan. Hur gör ni? Jo, Kerstin Tam har ju redan nämnt lärosäten syd. Och det betyder att inom lärarutbildning så det är fyra aktörer. Det är Kristianstad, det är Halmstad, det är Lund och det är Malmö. Och vi har regelbundna möten där vi diskuterar hur vi på bästa sätt kan underlätta för våra studenter. Till exempel nu Lund startade ämneslärarutbildning i Lund. Så har vi diskuterat hur vi kan anpassa strukturerna så att andra ämnesvalet möjliggör för att man kan flytta mellan lärosäten. Och det krävde då att vi gjorde vissa ändringar i Malmö och då genomför vi det. Vi har också diskussioner om hur vi kan underlätta för vår samarbetspartner bland huvudmännen. Och där kommer vi nu här under sommaren att sjösätta en gemensam plattform för organiseringarna VFU, alltså verksamhetsförlagd utbildning, vi ska försöka stärka upp det. Vi har problem på den punkten, framförallt på ämneslärarutbildningarna, att vi inte har tillräckligt med platser. Så vi måste ha en bättre inblick. Och det är ju det här, vi måste ha någon yta där vi träffas och diskutera helt enkelt över det som är på gång. Sen gör vi också så inom lärosäten att vi gör gemensamma studier. Vi har haft en studie om trepartssamtalen som liksom avslutar ju VFU-perioderna. Och nu startar vi ett gemensamt studie om rektorernas förväntningar till nyexaminerade lärare för att försöka dyka in och liksom se på vad det egentligen folk tycker och tänker om barnstudenterna när de har blivit färdiga. Jag tänker på i ditt uppdrag, Anders, som dekan, varför är den regionala samverkan med huvudmän och andra lärosäten viktig för dig i ditt uppdrag? Jo, det är det därför att vi inte, vi måste ha en löpande dialog. Vi måste samarbeta och göra så i en ömsesidig förståelse. Vi kan inte komma och säga nu måste huvudmännen göra så här. De kan inte komma och säga till oss nu måste ni göra så där. Utan vi måste ha ett pågående samtal där vi ömsesidigt erkänner vad det är som för strukturer som skapar vår verklighet. Och i det också försöka bearbeta de myterna som finns kring lärarutbildning så att vi gemensamt faktiskt blir bättre på det här. Undrar jag då, vad är de viktigaste frågorna när det kommer till lärarutbildning för en utbildningsdirektör? Lärarutbildningens kvalitet skulle jag nog vilja sätta överst. Och sen är det läraryrkets attraktion. Och sen med anledning av försöksverksamheten ULF, utbildning, lärande, forskning, så har det ju också blivit att eftersom vi har etablerade samarbetskanaler så har vi också försökt jobba med försöksverksamheten utifrån att vi informera varandra kring, även om man är kopplade till olika noder som lärosäten, kring hur ser det ut i det geografiska området Skåne. Jag brukar tänka kring lärarutbildningskvalitet på det sättet att lite grovt så delar jag upp den i att det finns tre delar i den. Det ena är ju en utbildningsvetenskaplig kärna, det andra är ju ämnesdidaktik och det tredje är ju den verksamhetsförlagda utbildningen. Och i det avseendet så har vi som huvudmän ett väldigt stort ansvar, både för den delen men också egentligen när man har tagit sin examen. Man är inte helt och hållet färdig, utan de första åren är oerhört viktiga. Att de är strukturerade, systematiska när man som huvudman tar emot en ny lärare. I detta så är det en risk för att man emellanåt skjuter över ansvaret och lägger det någon annanstans. Och det är också en risk för att lärosätena hamnar mitt emellan en rad olika kravställare. Och då försöker jag tänka i de här banorna att vad kan vi göra tillsammans istället för att prata om vem som ska göra vad? Jo,
Jo, alltså ibland så känner man sig ju verkligen, vad ska man säga, på en omöjlig sits. UKE, nu hörde vi om utvärderingarna, ganska mycket av det handlar om att vi får kritik för vetenskapligheten. När vi lyssnar på politiken och vi lyssnar på huvudmännen så är det mer metodik man vill ha. Så att om inte den ena tycker att någonting är bra så att den andra tycker motsatt. Alltså, det är inte lätt. Det är en nästan intill omöjlig balansgång vi har här. Och där kommer en resursfråga in. Vi har ju väldigt begränsade resurser när det kommer till lärarledd tid. Och det gör det ju svårt att tillgodose både vetenskapligheten och praktiken. För det som du säger, vi måste ju integrera och balansera ämneskunskap, didaktik och metodik. Och det visar sig vara ganska svårt faktiskt. Men där kräver det ju att vi faktiskt jobbar tillsammans kring praktiken, VFU-platser och så till alla. Men också om att förstå varandras situation så att studenterna kommer ut. Så förhoppningsvis bemöts de på ett bra sätt, men de kommer också in på välfungerande skolor så de lär sig någonting bra om yrket. Det är en start på en yrkeskarriär och där måste det vara väldigt bra från början. Jag tänkte på det, nu får jag ju leva som jag lär här, va? Så jag får ju fråga dig då, Anders, att har du något medskick till huvudmännen när det gäller avhopp kopplat till VFU? Ja, alltså man kan säga så som det redan redovisas från UKÄ. Det ser väldigt olika ut för de olika lärarutbildningarna. Och den andra, vad ska jag säga, dimensionen, perspektivet på detta är att det finns bra avhopp och det finns dåliga avhopp. En bra avhopp är ju att det är någon som inser att de skulle aldrig vara lärare. Och då försvinner de och det är ju egentligen skitbra. Det ska inte vi liksom gå och säga nej, 100% måste vi nog. Det kan ju också vara så att man förälskar sig, man bor i Malmö och studerar här, så förälskar man sig någon i Umeå. Och så flyttar man till Umeå och det är också bra. Det är från ett personligt synpunkt såklart. De dåliga avhoppen är de där inte vi har resursen och förmågan faktiskt ta hand om studenternas problem i situationen och de på ett annat sätt ger upp. Det är dåliga avhopp. Och där har vi ju sett att det är relativt begränsat inom FÖ och grund. Det är ganska omfattande inom ämneslärare. Det är ju där vi ser problemen. Det är också en annan sorts studenter ganska ofta. FÖ är ganska lokalt rekryterade, grund är ganska regionalt rekryterade. Ämnes är ganska nationellt rekryterade. Det betyder också att man har förankringar på andra ställen. Men vi ser två specifika situationer där det här med dåliga avhopp kan komma in, och det är då någonting vi försöker göra någonting åt. Det ena det är när man övergår från första ämnet till andra ämnet. Att vissa har förmodligen valt lärarutbildning som andra valt. De ville bli historiker, de kommer inte in, så blir man historielärare istället. Och när man då plötsligt ska börja läsa engelska så tycker man att det är inte det man vill. Det är svårt strukturellt att göra någonting åt. Det ska finnas två, tre ämnen i en ämneslärarutbildning. Den andra det är första VFU-perioden. Det är folk som kommer ut och de upplever inte att det här det är någonting för mig. Och där måste vi jobba på att göra det bättre. Där har vi gjort så här att vi har förskjutit VFU-perioderna så vi får en överlappning mellan äldre studenter och de som kommer ut första gången, så de har en möjlighet för att möta varandra och lära varandra. För huvudmännen så gäller det att det måste vara bra fungerande, välfungerande skolmiljöer. Både när det kommer till ledning men också till kollegorna, man faktiskt känner sig, vad ska jag säga, omhändertagen på ett bra sätt, så man faktiskt lär sig någonting om professionen. Inte bara att det står och det visar, utan också så hela professionen när man kommer ut. Jag tänkte på det, Anders, nu när vi har så många perspektiv i rummet här, ska vi inte passa på och avliva några myter om lärarutbildningen? Nu har du chansen. Jo, det kan man säga att vissa ska vi avliva myter. Och den, vad ska jag säga, den första och den största myten om lärarutbildning tycker jag handlar om att ingen vill bli lärare. Det hör vi från politiken hela tiden, som UKÄ redan har pekat på.
så alltså pratar vi om Sveriges största utbildning. Och det är också med en bred marginal den utbildning som flest söker till nationellt. Det man kan säga om det här är att Sverige har det antalet och den kvaliteten lärare som Sverige är beredd att betala för. Så om vi har ett gap där så är det någonting som måste göras, men det kräver resurser. Det som vi måste nog göra, du har varit lite inne på det, men det är i alla de här utredningarna så finns det många tankar om hur vi kan gå framåt. Så det vi måste göra tillsammans där vi måste kombinera tankarna från försöksverksamhet med övningsskola och övningsförskola från ULF, utbildning, lärande, forskning, den praktiknära forskningen och tanken om det nationella professionsprogrammet. De handlar alla om hur vi kommer närmare varandra som huvudmän och lärarutbildare. Och där har vi i dagsläget hinder som måste undanröjas. Anställningsformer som inte passar för folk som vill brobygga och så. Men om vi vill skapa, om vi lyckas kombinera de här så kan vi skapa världsledande professionsutbildningar och karriärvägar som är tillfredsställande. Och jag kan väl lägga in där också att tillsammans med de andra, tänker jag, kollegorna, vi har ju Henrik där från Kristianstad och vi har Sindika från Lund, så är det som så att när vi träffar i den regionala samverkan så har vi väldigt lätt för att komma överens kring att det här skulle vi kunna göra mycket. Ja. Så att, ska jag sammanfatta det du säger egentligen, så behöver vi lite smörjmedel. Och får vi lite hjälp med det så tror jag vi kan göra storverk. Vi behöver smörjmedel och det behöver inte bara, alltså så kan man inte bara säga fler pengar så fixar vi det, utan det är också ganska ofta så det är strukturella villkor, det är förordningar, det är lagstiftning som måste tänjas lite så att det blir möjligt att göra någonting som är vettigt. Vi försöker i Malmö jobba med olika modeller för det här ULF-samarbetet och en handlar om gemensamma tjänster. Och då springer man rakt in i LAS-lagstiftning, i upphandlingslagstiftning och allt möjligt annat som säger nej, ni får inte göra så, ni får inte göra så, ni får inte göra så. Och det resultatet är att då ska det lika på den enstaka individen om man vill vara brobyggare. Och då får man två anställningar och det betyder att man blir deltidsanställd och så får man pensionsproblem. Så att, alltså här finns verkligen någonting som de säger, ja men om vi får... Om vi får möjligheter för att gå fram så kan vi göra någonting riktigt bra. Men de villkoren under vilka vi jobbar är inte alltid ideella för att göra det som vi tycker är viktigt. Och som alla säger är viktigt. Alla säger att vi ska jobba mer med varandra. Politiken, professionsutbildarna, facken. Alla säger att vi måste jobba närmare varandra. Och sen så finns det strukturella villkor som gör det ganska svårt hanterat. Ja. Oj. Vi bjuder på någon minut till nästa. Jag hade en fråga till er, för att ni verkar så rörande överens på då dekannivå och du sitter som utbildningsdirektör. Men hur är det att få ner det här i myllan, höll jag på att säga? Alltså att få rektorerna att nappa och förstå det här och ytterst även lärarna och då undervisningen. Mm. Alltså har du problem ibland att, för ni verkar så överens för mig som åhörare, men... Jag tycker Sofia gav ett bra exempel här med hur ni implementerade att gå in i API i LU med Malmö med rörande överens med rektorer och så vidare. Så börjar vi titta vidare ut så finns det alltså den kollegiala samverkan så som vi har jobbat utifrån, vad ska man säga, professionella gemenskaper. Mm. Det finns en struktur hos varje huvudman. Mm. Och vi ska inte glömma bort förstelärarna som har uppdrag ifrån rektorer som många gånger är allmändidaktiska, stad, kommunövergripande och så vidare. Mm. Så att här finns en, ska jag säga, en väldigt god struktur, mycket gott att bygga på. Mm. Men fungerar det? Ja, det tycker jag. Mm. Absolut. Ja, men vi blir bättre. Vi blir bättre. Ja. Men det är klart att det tycker jag absolut. Mm. Sen tänkte jag fråga också om ULF, för att det är ju kanske inte alla som vet vad det handlar om. ULF är ju egentligen ett regeringsuppdrag, utbildning, lärande, forskning. Mm. Och det handlar ju egentligen om att stärka den praktiknära forskningen. Och precis som läkarna då, så ska man då kunna gå in och forska om sin egen praktik.
Hur långt har vi kommit här? Det finns modeller, sa du, eller? Ja, vi har tre modeller och där har vi... vi har från början här i Malmö så har vi sagt att vi vill diskutera modellerna innan vi diskuterar projekten. Därför att vi tror vi måste hitta nya vägar att närma oss varandra så att vi kommer fram med vad ska jag säga, nya sätt att göra saker och ting på. En modell som vi jobbar med idag, det här med att ha gemensamma anställningar så vi kan få de här brobyggarna som är inne i lärarutbildningarna, inne i forskningen och ute i, hos huvudmännen och syssla med skolutveckling, förstelärare och så. Den andra modellen handlar om att mobilisera de ämnesdidaktiska nätverken och knyta dem närmare till den forskning som pågår inom lärosätet. Så att vi faktiskt får en yta där vi mer, vad ska jag säga, tydligare kan jobba tillsammans om den mer kanske klassrumsnära forskningen. Den tredje är att inse att förvaltningsnivån hos huvudmännen är väldigt viktig för hur skolan formas, hur skolan utvecklas. Och då skapa en modell för hur vi jobbar mot skolhuvudmännens förvaltningsnivå. Så vi får forskare och förvaltningsnivåerna prata med varandra om värde för vad ska jag säga, förvaltningsmässiga problem som uppstår och forma skolan när det gäller till exempel det systematiska kvalitetsarbetet som jag likar, som skolan måste göra. Och där har vi också en modell för hur det ska gå till. Vi har kommit ganska långt. Vi hoppas under hösten skriva avtal med konkreta huvudmän om hur vi ska gå vidare. Men istället för att göra det, alltså, praktiknära forskning har existerat länge. Ja. Det vi måste, det är att vi måste systematisera det på ett annat sätt. Ja. Och där har vi diskuterat modeller istället för att diskutera projekt. Okej, nu måste jag tacka er. Ja, det är en kortis. Du får återkomma i panelsamtalet. Ja. För nu, hörni, så är det faktiskt en bensträckare. Och det här tänkte jag att vi skulle borra lite ytterligare i hindren och möjligheterna. Och med mig har jag då en diger panel. Det är Per Westman, du är strategi- och planeringsansvarig på UKÄ. Det är Sofia Hendrup Larsson, som vi har hört tidigare, grundskolechef i Trelleborg. Det är Kerstin Tam, rektor Malmö universitet. Det är Tony Muffick, du är utbildningsdirektör i Helsingborg. Och det är Charlotta Kärdal och du är ämneslärarstudent och ska bli ämneslärare i samhällsvetenskap, samhällskunskap och engelska. Här. Och du har tidigare också ett förflutet som ordförande i Sveriges förenade studentkårer. Men nu är du ämneslärarstudent och skriver ditt examensarbete. Och då tänkte jag faktiskt att vi skulle börja ändå med hindren. Så försöker du hålla ett hindren innan vi går över på möjligheterna. För annars blir det så rörigt för mig. Och då börjar vi faktiskt ändå med det som du var inne på, de här kvalitetsutvärderingarna. Det var ju så här att det var faktiskt inte lysande resultat, om man uttrycker det i klartext. Det var så, nu tappar jag min lapp där. Det var alltså 35 hög kvalitet, 32 bristande kvalitet. Och du sa nu när vi lyssnade på dig att vi tar det här med kvalitet på allvar ute i kommunerna. Vad menar du egentligen med det? Alltså, kan du utveckla det lite, Tony? Ja, utifrån det resonemanget jag försökte föra med att tre delar lite grovt generaliserat i en lärarutbildning så måste alla som är involverade i lärarutbildningen ta det på största allvar genom att om vi då ser till exempel som Anders beskriver att vi har en frekvens på större avhopp till exempel när man är ute på sin första VFU. Ja, då måste vi som huvudman göra någonting åt det. Fundera kring vad beror det på. Är det studenten? Ser vi något mönster kring det? Nej, kanske inte. Är det som så att det har varit ett för tufft uppdrag på den skolan de har kommit till? Hur är strukturen på den skolan? Hur tar man emot VFU? Har man en samordnare på skolan som organiserar detta? Följer man en handledare eller är det som så att
alla lärare på skolan har gått en handledarutbildning. De, så är det ju med övningsskolorna. De kollegialt stöttar studenten så att man får se väldigt många lärare. Det kan vara större skillnader mellan ett klassrum på en skola än vad det är mellan skolor. Mm. Så att det jag är ute efter är att vi måste ju ha en fortsatt dialog, vi måste ta ansvar för respektive del och så vidare. För jag menar, vi har ett gemensamt mål i att vi vill få en ännu bättre lärarutbildning. Mm. Och vi vill att ännu fler studenter fullföljer sin utbildning. Mm. Charlotta, du måste få ordet här eftersom du är mitt inne i det och har faktiskt varit ute på. Det här med kvalitet, alltså för nu tänkte jag på de här UKÄ-granskningarna eftersom de är ganska aktuella och det kommer ju ämneslärarna nu i höst också, utslagen av ämneslärarna nu i höst. Hur nu, tänker man som student? Som student så möter man väl framförallt alla de här praktiska problemen. Har man ens en VFU-plats? Är det en bra VFU-plats? Är man bara en extra belastning för ens handledare när den kommer ut? Vet handledaren vad som förväntas av den? Det finns en miljon saker som har tagits upp. Men jag tänker, för mig som student, jag började med lärarutbildningen 2011, så när den var helt ny. Sen har jag haft lite studieuppehåll och annat kommit tillbaka, men jag har också varit inlyssnande ändå när är allt det enorma kvalitetsarbete som händer, och det händer ju faktiskt väldigt, väldigt mycket. Så för min del så har det väl varit dels att det är svårt för mina medstudenter att se allt det arbete som faktiskt händer och det kvalitetshöjande arbete som hela tiden händer. Men också att det faktiskt har hänt väldigt mycket. Att de saker som studenter och andra lyfter, det tas på allvar. Man arbetar hårt med till exempel UVK:n. Och UVK, för mig, utbildningsvetenskapliga kärnan. Precis. Och då ser jag det som ett stort hinder för mig som student att lärarutbildningen inte ses som ett ställe som har hög kvalitet. Att läraryrket ses som en plats med jättedåliga villkor. Att man får försvara att man överhuvudtaget har gjort det valet. Att det lovas att komma en utbildningsreform för hela lärarutbildningen innan vi ens hade fått första resultaten av utvärderingarna, och definitivt innan några utvärderingar hade kunnat åtgärdas det som har kommit fram i dem. För det jag menar, det här med en kvalitetsutvärdering, det är ju egentligen ett väldigt omfattande arbete. Alltså lärosätet åliggs ju att göra en egen självvärdering. Ni är på platsbesök, ni tittar på studenternas examensarbeten. Det är ju en väldigt omfattande utredning egentligen. Men jag måste fråga dig ändå som rektor, Kerstin, det här med kvalitet. För ytterst är du ju kvalitetsansvarig även på universitetet. Även om ni har delat upp det lite grann mellan er rektorer. Mm. Men vad säger du? Det är ju våran viktigaste fråga, och som jag tog upp tidigare också, som nytt lärosäte så behöver man ständigt arbeta med kvalitet och kvalitetssäkring, kvalitetsutveckling. Mm. Och nu är det ju lärarutbildningen, och det här resultatet nu av UKS senaste utvärdering är ju, vi får ju nu, vi behöver lugn och ro att jobba nu med fortsatt kvalitetssäkring och kvalitetsutveckling. Vi har också blivit lärosätesgranskade där vi har haft fokus på vårt kvalitetsarbete. Så det är ju så att vi behöver nu jobba med det. Jag tror att det här med verksamhetsförlagd utbildning och den kvaliteten och forskningsanknytningen i den behöver stärkas. Den är så väsentlig för kvaliteten på lärarutbildningen. Så där tror jag det här vi också diskuterade lite grann om förenade anställningar är ett nästan en grundläggande förutsättning för, och forskningsanknytningen av den verksamhetsförlagda utbildningen också, för att man ska kunna uppnå de examensmålen. Ja. Och därför så får vi jobba på många olika kanter, och vi måste jobba tillsammans kring det här. Mm. För att om jag förstod dig rätt, Lisa, så är det ju framför allt på ett examensmål det brister i princip. När du 1-2, okej. Okay. 1-2, ja, du kanske ska utveckla det mer, Per. Men alltså, jag hörde ju också Anders Linde Larsen här. För att just det handlar om vetenskapsteorin. Det handlar om forskningsanknytningen. Det var mycket där det brast, så att säga. Det handlade om studenternas examensarbeten som inte brukade tillräckligt vetenskapliga metoder. Men samtidigt, som Anders Linde Larsen var inne på, så har man andra krav från
er på skolorna, alltså från skolsamhället, det vill säga med mer metodutveckling och som även politiken är inne på. Förstår du det här att man är klämd från två håll här på något sätt? Ja, eller klämt från två håll, för de målen finns ju också i lärarutbildningen. Mm. Men där utifrån den granskning vi har gjort så klarar man ju de målen bättre. Sen är ju frågan om man då liksom flyttar resurser från det till någonting annat. Det handlar inte om att flytta resurser inom lärarutbildningarna, för då blir det ju en brist någon annanstans. Det handlar ju... Och där är ju mycket det som Lisa lyfter fram också, de goda exemplen, att det finns ju många lärosäten som genom att utnyttja de resurser man har på lärosätet, att utnyttja de som har en forskarutbildning och som jobbar aktivt med forskning, att de blir mera involverade. Det finns ju inom vissa delar så finns det ju en brist på disputerade, men på många av utbildningarna så handlade det om att man kanske inte utnyttjar de resurser som finns optimalt. Det handlade ju också om att det var så mycket uppdelat och att ganska många adjunkter var inne på små avsnitt så att säga, för jag förstod din kritik rätt. Och även det här då att lärosätena ska lära av varandra. Hur funderar ni på det här på UKÄ? Ja, där vi ska ha en uppföljningskonferens i september är det, där vi just ska liksom, de ska få tillfälle att prata med varandra om, och de flesta lärosäten läser ju inte bara sina egna utvärderingar utan de andras också, och det har redan börjat att vet jag flera lärosäten som börjar prata med varandra och säga, men ni gjorde på det här sättet, kan vi få komma och titta på hur ni har gjort. Och det är er uppgift att stimulera det? Ja. Eller? Ja, vi ska ju liksom granska för att liksom utbildningarna ska utvecklas. Jag tänkte också komma in då, när vi pratar om hinder. Det handlar ju om söktryck. Det handlar om genomströmning. Och det handlar om avhopp, som ni också var inne på lite grann. Alltså, vi tittar då på årets siffror, så var det ju faktiskt 2% lägre söktryck till lärarutbildningen. Däremot var det alltså vidareutbildningarna, det vill säga till speciallärare, specialpedagog, yrkeslärare, alltså de som egentligen har jobbat innan, där var det lite bättre. Och då kan vi säga så här att lärarbehörigheten, för det är ju också en viktiga siffror, den sjunker ju tyvärr bland grundlärarna eller och däremot bland gymnasielärarna ligger den ganska konstant på 80%. Men hur tänker ni i kommunerna om detta? När det gäller behörigheter, där går vi tillbaka lite grann i det som vi pratade om tidigare, Anders och jag, om samarbeten, nya sätt och metoder för att få in behörig personal i våra skolor. Har ni problem redan idag? Det börjar att synas. Vi har en lite lägre behörighet nu än tidigare, men ändå rätt så god behörighet. Är det landsbygdsskolorna då som Matilda Ernkrans? Matilda sa ju det, och det tror jag nog att i södra Sverige och storstadsregionerna har det lite bättre förspänt. Men vi kan ändå se att när man lägger ut en tjänst så har vi inte lika många sökande nu som vi hade tidigare. Valmöjligheten är mindre. Vi har fler obehöriga sökande till tjänsterna också än vi hade tidigare. Så det kan vi se. Och vad tänker du som sitter i en större stad? Jag tänkte på när vi hade senaste löneöversynen där man brukar föra fram olika prioriteringar av de professionerna och yrken man har i sin verksamhet. Och så konstaterade vi att vi har ju brist på alla. Vi behöver prioritera alla grupper, och det som var dilemmat är att alla grupper är stora kollektiv. Förskollärare, fritidspedagoger, lärare, psykologer, kuratorer. Så det är klart att det märks ju, det gör den. Det märks. Ja, det vi försöker tänka på också är ju att förutom, det har varit många förkortningar idag med allt med val och KPU och så vidare, men att försöka hitta en del egna låga trösklar in också inom den egna kommunen. Så att vi har stor nytta av till exempel att ha en egen vikariebank.
där vi har 400, många av dem är studenter, pensionärer och så, va? Där man får liksom inblick i läraryrket och sen kan vi lotsa vidare. Men man är inte utbildad lärare? Man är inte utbildad, men att där har vi en rätt bra rekryteringsbas. Så att vi försöker tänka som så här att göra väldigt många olika saker. En annan väg också som vi har provat, någonting vi kallar för förskolevägen och lärarvägen, där vi tittar på nyanlända som har delar av utbildning och så vidare, och så kombinerar vi det med arbetsmarknadsåtgärder, vilket gör då att vi kan få fler vuxna i skolan. Man kan inledningsvis följa en lärare som man har samma ämne som, men kanske då i en utländsk examen eller delar av en utländsk examen och så vidare. Att hitta många olika vägar in. För så ni har insett det, ert eget ansvar, för kanske gjorde man inte det tidigare när lärarna bara strömmade till, så att säga. Ja. Och likadant de här exemplen som vi har fått idag från Anders och Sofia när det gäller Malmö, så har Kristianstad liknande arbetsplats. Ja, och då är vi klart med i båda de två. Ja. Jag tänker en annan viktig grej som kommunerna jobbar med, det är ju marknadsföring på ett helt annat sätt än vad man gjorde tidigare. Tidigare har det ju varit media som har ägt, i alla fall min uppfattning, som har ägt skolfrågan, och den bilden som har förmedlats har på något sätt sårat skolsverige. Och det måste vi ta tillbaka. Men då måste jag komma in, ursäkta, du ska strax få problem, men då måste jag komma in på det här med arbetsmiljön. Alltså, hur jobbar man med det i kommunerna? Arbetsmiljön, många lärare upplever ju stress. Alltså, finns det handlingsplaner för att hantera sådana saker som arbetsbelastning eller att renodla? Finns det handlingsplaner för att renodla läraruppdraget? Där, återigen, man måste prova på många olika sätt. Det hittas på många nya lösningar i skolor idag. Man pratar om lärarassistenter, man pratar om renodlade mentorer, man pratar om skolcoacher. Det handlar mycket om att renodla läraryrket, den undervisande läraren, och försöka att underlätta med de andra bitarna som ligger runt om. Och det handlar mycket om trygghet och studier och kränkande behandling, barn som hemmasittare eller korridorare, att fånga upp dem och att det finns yrkeskategorier i skolan som kan ta hand om det, så att läraren kan vara lärare. Och då utgår ni från era systematiska kvalitetsutvärderingar när ni tänker där, eller hur? Det gör vi absolut. Och det prioriterade effektmålen för framtiden handlar mycket om trygghet och studier. Ja, du ska alldeles strax komma in, men nu ville Charlotta in, så då känner jag bara så här att jag vill inte missa dig. Ja. Nej, men jag tänker det görs ju jättemycket och det har beskrivits idag, och det är fantastiskt att man jobbar med arbetsförhållandena också, men som blivande lärare, det man möter är ju knappast vilken flora av möjligheter och gud vad bra det här kommer bli, utan man möter att det kommer vara tufft. Man möter att det definitivt kommer vara tufft i början. Det är många som har ångest inför det. Och man möter att olika kommuner har enorma besparingar och effektiviseringskrav på sina skolverksamheter. Så hur positivt det här än låter, så är det ju den verkligheten vi möter. Att ja, men okej, ska jag verkligen satsa på att söka mig till en kommun där man drar ner på skolan så enormt mycket? Och när det gäller kvaliteten här vill jag bara tillägga också, jag tycker inte att det är perfekt. Då hade jag troligtvis inte blivit engagerad från första början, vem vet, man kan hoppas. Men det är ju precis samma grej här. Stora problemet är ju att vi inte får möta våra lärare. Att våra lärare kanske inte har de arbetsvillkoren heller som lärare ute i skolorna borde ha. Och lärarledda timmar snarare än lärarledda lektioner tror jag är det absolut stora man behöver jobba med. Men då räcker det inte med en enskild satsning. Då måste man också jobba med det långsiktigt. Vi behöver ha ett resurstilldelningssystem som funkar. Det är en hjärtefråga. Det har varit i så många år för mig. För vi ser ju hur våra lärare slits av det. Och mycket inom lärarutbildningen är områden som drabbas särskilt hårt. Här har vi jättemånga inom humanioraområdet, HTSJ. Vi har jättemånga inom utbildningsområdet. Alltså väldigt urholkade prislappar. Så när man sätter extra krav på utbildningen också, tänker att det är så man löser det, så får man
lite ha det i hänsyn. Jag hör att samtalet får fortsätta mellan dig och Matilda Ernkrans. Eller hur? Men nu vill jag faktiskt, du riktade också en kritik mot kommunerna och hur det är att komma ut. Så därför, varsegod då, Tony. Nej, jag tycker det Charlotta beskriver, alltså bilden av läraryrket, det är klart det är jätteviktigt. När jag sätter mig hem till mina kollegor, socialdirektören och omsorgsdirektören, så konstaterar vi att det är lika tufft oavsett vilken av de sektorerna man tar. Mm. Där vi står inför de närmaste åren, alltså kring att vi har inte samma uppräkningar som vi har utmaningar. Vi har en demografisk bild där det är som så att vi har fler yngre, vi har fler äldre, men färre andel arbetande i Helsingborg. Och det är klart att det ser ut så i många kommuner, även om man tillhör västra Sverige och södra Sverige. Så det som är, alltså, vad kan man säga, reptricket framöver, det är ju att både effektivisera men också gasa och utveckla. Vi måste göra både och. För det finns ingen motsättning i det egentligen, men det handlar väldigt mycket om förändrade arbetssätt. För vi gör ju många gånger likadant som vi har gjort tidigare, och så tittar vi man på fördelningen. Man faller in i samma mönster. Ja. Så vi har en jätteutmaning. Jag skulle säga det är välfärdsutmaningen för hela Sverige. Nu pratar vi väldigt mycket om kommunerna, men jag vill bara återgå lite grann till dig, Per Westman, för att vi började ju med kvaliteten och kvaliteten i lärarutbildningen. Mm. Och ni gjorde en intressant undersökning för ett par år sedan, tror jag, där ni tittade på, ni kopplade ju liksom det här med avhopp och medelbetyg för gymnasiet och vilka utbildningar, hur det låg. Kan du berätta lite grann om detta, om du kommer ihåg det? Ja då, fast jag skulle inte vilja, eller nu har ju regeringen precis gjort ett utspel där man ska höja kraven för att påbörja lärarutbildningen. Ja, du tänker på den här tillträdesutredningen, eller? Nej, det kom här för några veckor sedan som en debattartikel. Ja. Januariavtalet, att vi ska skärpa kraven på lärarutbildningen och höja antagningskraven. Och det är ju ett arbete vi satt igång. Mm. Och sen är det väl ingen hemlighet att det finns lite olika ingångar från de olika fyra partierna. Hur nödvändigt vi tycker det här är och vad skärpa kraven kan betyda. Men det är ju liksom ett samtal som vi har igång. Mm. Det här var inte en punkt som det parti jag representerar drev in här. Så kan man väl säga. Ja, men det beror ju på vad man menar med skärpa kraven. För där är ju... Det som kom fram i den här analysen som vi gjorde, det var ju att gymnasiebetyg har en stor betydelse. Men det som ju också är viktigt att titta på, det är ju så ett av hindren här med liksom att det är ganska stora avhopp. Och det är ju ganska olika, inte bara vad det gäller betygen, utan det är också att män hoppar av i högre grad. Det gäller inte ämneslärarutbildningen. En jämlikhetsfråga också. Ja, ja, att yngre hoppar av i högre grad än äldre. Att man måste liksom gå ner och borra djupare för att och liksom se vad är anledningen till att studenter hoppar av när det inte är... Ja, det var ett väldigt bra... Spännande exempel tycker jag, det här med att ha med de tidigare studenter när de nya kommer ut på VFU. Mm. För att det är många sådana, som jag har sagt så många här, att man måste titta på väldigt många saker. Mm. Det är inte säga att ja, men nu ska vi minska avhoppen, då höjer vi kraven för att komma in, utan vilka grupper är det som egentligen hoppar av? Mm. Så det blir en vidare analys där från er sida, eller? Ja, vidare. Vi får väl djupa i vissa delar av den. Mm. Jag tycker att vi kom ganska långt i det här. Och det som ju kanske var den stora överraskningen, som ju, i alla fall för oss, det var ju att den sociala, socioekonomiska bakgrunden inte hade någon betydelse. Nej, som var väldigt positivt. Mer gymnasiebetygen som spelar in. Ja, eller om man är man, eller om man har utländsk bakgrund, eller om man är yngre när det gäller lärarutbildningen. Men det är också så att det tar ganska lång tid att ta sig igenom utbildningen. För att du var ju inne på det här, hur många som egentligen behövs och hur många som examineras. Mm. Alltså för ämneslärarutbildningen så var det ju väldigt skralt få som togs igenom på den stipulerade tiden egentligen. Mm, mm. Hur tänker ni där? Ja, det är väl just det här med att titta på
vad är orsakerna, vad är det för grupper som hoppar av och liksom lägga sina insatser där. Mm. Att inte bara göra generella insatser. Och där är ju också, nu har ju 80 000 nämnts här att det behövs, och det är ju om man till 2032. Ja, om man inte minskar avhoppen, så att om man skulle öka genomströmningen till 100%, som ju egentligen ingen vill, då skulle det vara 50 000. Så att det är inte riktigt, lösningen är ju inte att liksom sätta till nya platser bara, utan man måste ju titta på hur behåller vi dem som vi vill behålla. Sen finns ju de som man inte vill behålla också, som kommer på att de inte vill bli lärare, och de ska man ju inte tvinga igenom. Men hur behåller vi lärarna i yrket då? För det sitter ju ni, den kunskapen sitter ju ni på ute i kommunerna. Det vill säga, det är ju också människor som faktiskt hoppar av i yrket. Dels det som du säger här, hur gör man för nyutexaminerade, för att liksom lite grann kratta manegen eller hjälpa dem in i yrket under första åren. Och sedan finns det ju faktiskt ganska stora avhopp även av dem i den befintliga kåren, så att säga. Hur tänker ni här, Sofia? Ja, och det är svårt. Vi har pratat mycket om att det är viktigt att ha en handledare när man kommer ut, och det tycker vi alla. Och samtidigt så vet vi att med fler och fler obehöriga lärare ute i skolorna, och då även nyexade som har ett fortsatt stöd, så blir arbetsbelastningen på de behöriga lärarna på skolan väldigt tungt. Man har fler obehöriga och fler nyexade att ta hand om och hjälpa in i yrket. Så att vad som vore var bäst eller är bäst, det vet vi nog alla, men att lösa det är svårt. Vi har tittat på andra modeller. Vi tror på utbildning, att man känner att man är inte färdigutbildad när man kommer ut nyexad. Där är mycket fortfarande att lära, mycket erfarenheter att hämta. Vi har tittat på utbildningar där förstelärarna i kommunen kan samla och stödja på ett annat sätt. Att ha en handledare och en mentor, det ska man nog inte ta ifrån i alla fall, men vad det uppdraget innebär kanske måste lätta lite grann beroende på hur det ser ut på skolan. Det är jätteviktigt. Och sen så du pratar om att det låter bra med att vi försöker hitta andra yrkeskategorier som tar hand om vissa arbetsbelastningar, så att vi kan lägga mer fokus på. Och så är det. Vi står med budget och ramar, och allting ska finnas där inom. Så det är ett dilemma, men nog en nödvändighet i alla fall. Vi märker att det är andra fokus ute i skolan idag. Vi har undervisningen, men vi har också ett större uppdrag utanför själva klassrummet. Och där måste vi bli bättre och hitta olika lösningar. Vad är ett större uppdrag utanför klassrummet? Trygghet och studiero, kränkningar, värdegrundsfrågor, utveckling, systematiska kvalitetsarbetet som är ju superviktigt. Men också kräver en tydlig struktur och en modell, så att vi får igång det och får in alla lärare och alla nyexade och alla VFU-are och så i vårt utvecklingsarbete. Så att vi behöver hitta olika modeller ute på skolorna och ute i kommunerna för att få allt i rullning trots de svårigheterna vi har. Eller kanske just därför man är uppfinningsrik när man sätts. Så kan det säkert vara. Sätter press på en också. Så kan det säkert vara. Du pratar lite grann om att vi kanske lutar oss tillbaka tidigare när flödet var stort. Ja, det är mycket möjligt, men det är mycket som händer och mycket utveckling som sker på grund av att vi behöver. Inte minst det systematiska kvalitetsarbetet som har gjort en stor förändring för skolan. Kerstin, du ville komma in här. Jo, men jag tror liksom för våra lärare på universitetet att det här med tydliga karriärvägar och stegar, och att man verkligen också att man kan ha en sådana tydliga olika karriärvägar inom verksamheten, och det tror jag gäller, för jag kommer ju själv från hälso- och sjukvården, och där har man jobbat med sjuksköterskorna med kompetensstegar och så vidare, och där är det ju det här nära sammanflätade samarbetet med då universitet, mellan universitet och skola eller hälso- och sjukvård och universitet som när det gäller det livslånga lärandet. Och det tror jag det skulle bli mer attraktivt om vi kunde få tydligare karriärvägar både hos oss och, tror jag, i skolan. Och det måste ske i samverkan.
Där var det ju i det här januariavtalet så pratade man ju om det här med professionsprogram för lärare just. Något som skulle klaras av 2019 står det där också. Jag läste någonstans 2019. Jag vet inte riktigt hur det går med det där med professionsprogrammet. Jo då, ja, det är så långt vi får det svaret här. Jo då, ja, men... Jag tror att det stod faktiskt 2019. Under 2019 stod det. Arbetet skulle sättas igång tror jag under 2019. Mm. Det är i alla fall så de fyra partierna har tolkat ut det. Och det är igång. Okej. Okay. Yep. Lite grann tänkte jag nu gå över på möjligheterna. För vi har ju pratat lite hastigast om det här med lärarassistenter. Alltså som en, vad ska vi säga, en hjälp till lärarna. Och nu i senaste vårbudgeten så anslog ju regeringen 475 miljoner till det här, fast det blir ju inte så mycket på varje kommun. Hur ser ni i kommunerna på det här? Eller jag ska börja med dig, Charlotta, kanske. Okay. Nej, jag tänker just lärarassistenter har jag inte så stora vare sig erfarenheter eller åsikter om, just för att jag inte har så stora erfarenheter av dem. Men det låter väl rimligt att man ser över den administrativa bördan och rent allmänt arbetsbördan. Men som blivande lärare så skulle jag ju framförallt vilja ha ett ordentligt lag med kompetenta kollegor. Och där är det ju spännande med sådana saker som görs nu kring att till exempel ha delade tjänster. Det finns ju ett lärosäte till norr till exempel som har väldigt forskningstungt, och vi vill ju ha balans mellan forskning och utbildning. Kanske det är någonting i framtiden, att lärosätena tar ett större ansvar ute på skolorna på det viset. Det är väl det som är det stora problemet, att man inte kan lägga till. Du känner inte dig, du är ju en av dem som inte kommer att känna dig färdigutbildad när du kommer ut. Utan vem du, gör det? Nej, men du börjar. Nej, men vem gör det? Ja. Det var ett bra svar. Det känns som att jag inte är redo i så fall, nej, om jag skulle tro nej, det. Nej, ja. Men du inser det, att du vill utveckla det hela vägen så att säga. Ja. Mm. Men ni i kommunerna, det var min fråga där, det här med lärarassistenter, om vi återkommer till det. Hur ser ni på det? Jag kan väl ta vidare igen, jag tycker du är på det, att har man ett kollegium med lärare som är välrustade, legitimerade och så vidare, så behöver man inte lika många assistenter. Mm. Det är så, va? Mm. Så att jag ska väl säga att det är både och för min del. Med tanke på att vi har alltså det stora kompetensbehovet som vi har, så är det klart att då får vi vara intresserade och prova på alla möjliga olika uppslag. Mm. Men jag har en erfarenhet av att det ibland är som så att det blir väldigt många skolvuxna som har inte lärarprofessioner på skolor i, vad ska man säga, socioekonomiskt svagare områden, och där det till slut är som så att det nästan är läraren som får vara arbetsledare för olika vuxna i klassrummet, och att det inte blir ett fokus på lärande och undervisning. Och det är ju ett jätteproblem. Ja, så det gäller att använda detta på ett väldigt klokt sätt. Vad tänker du, Sofia Endro? Jag tänker det ungefär som dig. När det gäller lärarassistenter så har det ju varit ett par prövoomgångar, och när det började så var det mycket att det skulle hjälpa läraren med att kopiera och pappersarbete och så. Lärarna var så att det var inte den hjälpen de behövde. Mm. Så att det krockar ju mycket mot vad lärarna faktiskt efterfrågar och vad den här utbildningen... Så ni vill egentligen att kommunerna egentligen ska få bestämma hur man använder de här? Eller hur? Ja, det tror jag. Och jag tror att det är väldigt viktigt att fråga lärarna var är behovet, och fråga skolorna vad behovet är. Det vi ser, det är ju mer kopplat till elevers psykiska hälsa, elevcoacher och så, där lärarna ser ett behov och en kompetenshöjning som kan behövas ute på skolorna, som hade hjälpt läraren indirekt med någon som faktiskt kan ta hand om det. Och vi har kuratorer, vi har skolpsykologer, men någon som är nära i relation och som finns på plats ute på skolan. Det är det som efterfrågas, inte det andra. Sen tycker jag det är viktigt också att man ser på, alltså läraryrket är ju ett legitimationsyrke, vilket innebär att man får vara tydlig också, nyansera vad man menar med administration. I ett legitimationsyrke så har man en dokumentation, och det lärarna dokumenterar, det är elevers kunskapsutveckling. Absolut. Framförallt till ett utvecklingssamtal på hösten och våren. Mm. Och det finns inte någon lärare som inte vill göra det och inte känner sig engagerad kring det. Mm. Men det finns kanske andra saker runt omkring det. Så det här med assistenter, man får nog också vara tydlig kring vad är det man ska underlätta, vad är det man ska hjälpa till kring.
Ja, ja. Charlotta. Mm. Absolut. Mm. Men sen tänker jag också, nu sitter jag och kollar olika annonser. Ansökningsannonser. Det är jättemycket som vi förväntas vara experter på när vi kommer ut som jag inte för allt i världen kan förstå. Vi ska liksom vara digitala experter i specifikt det systemet som finns på den arbetsplatsen i stort sett för att ha en edge. Men det är ju ingenting vi kan få från våran utbildning. Och då tänker jag att sådana saker runt om måste man kunna möta upp mycket också. Det är så som vi har planerat det. Mm. Att när man kommer som nyexad, men också redan från start om man är ute på VFU, att man lär sig av varandra. Man tillhör ett kollegialt lärande lett av förstelärare. Och som aldrig slutar egentligen. Men att man som nyexad under sitt första år får vara med tillsammans med förstelärare och titta på specifika saker som tillhör kommunen, de fokusområdena som kommunen har fokus på under det året eller ett par år framåt. Så att man lär av varandra. Lärarstuderande och nyexade har ju stor erfarenhet och stor kompetens med sig också i bagaget som ska in till kommunen. Vi ska dela, hjälpa varandra. Mm. Ni som sitter som företrädare för kommunerna, ni är också inne på det här med kompetensutvecklingsbehovet, precis som du är också. Och det talas om ett professionsprogram, men det finns ju också andra, många olika projekt skulle jag vilja säga för att läraryrket då ska vila på vetenskaplig grund, som det står i skollagen. Liksom det här professionsprogrammet, jag vill bara fråga dig Kerstin, varför är det så viktigt med att det, för det vet jag att du hävdar, att det ska ligga på lärosätena i så fall? Men jag ser ju lärosätena, jag tycker att det är viktigt att vi inte sätter upp några mellanhänder mellan lärosätet och skolorna, utan eftersom jag också då kommer från hälso- och sjukvården så har ju vi universitetssjukvård och så vidare, där vi direkt arbetar med varandra, har de här förenade anställningarna och så vidare. Så att jag tycker att det är väldigt självklart, och vi har ju ambitioner med att bedriva mer forskning och vi behöver forskarutbilda fler lärare. Och det är ju där den nya kunskapen, det ska ju vara en kunskaps, liksom ett växthus så att säga, för kunskap ska universitetet vara. Och det är ju där vi har glädje av varandra, och där ska man tänka jag mig då som lärare kunna komma in och få tanka lite och gå vidare och kanske gå in i forskarutbildning och så vidare så småningom. Men man ska också tillbaka till skolan för att utveckla det som man då har lärt sig på universitetet. Och målet måste ju vara att man har fler också, alltså med masterexamen, med disputerade lärare. Det måste ju vara målet i verksamheten, men att de får också fortsätta vara adjungerade till universitetet för att fortsätta sin forskning, för det är ändå vi som är huvudansvariga för forskningen. Så ser det ju ut för läkarna. Ja, så att jag ser ju den modellen. På vårdcentraler. Ja. Och så att ju fler, det är därför forskarutbildningen är så viktig, och nu satsar vi faktiskt en del av våra nya pengar på en forskarskola. Vi satsar ju ganska mycket pengar här på lärande i mångkulturella samhällskontexter med hur många 25 doktorander eller någonting är vi uppe i nu. Men sen har vi forskningsprogrammet också. Forskningsprogrammet, och vi har nu anställt biträdande lektorer tillsammans här som är den här liksom semi-seniora forskarna och lärarna som ska både undervisa och forska och som då ska naturligtvis kunna bidra och ha en fot. Alltså alla kan inte ha en fot överallt, men däremot behöver man ju ha en mix, tänker jag mig, av de som har en förankring i praktiken och universitetet och de som är mer forskning och utbildning. Så det är en blandning och kompetensblandning där. Hörrni, liksom, jag hinner ju inte dra det här med val och KPU och snabbspår för utländska lärare och ULV och arbetsintegrerad lärarutbildning. Men om vi nu tänker oss och validering och reell kompetens, vad det skulle kunna betyda för att, ja, det hinner vi inte riktigt. Men om vi nu bara tänker lite grann framåt, för det, du har ju varit inne på när jag pratade med dig i telefon att det behövs ett batteri av åtgärder. Och arbetsmiljön och arbetsvillkoren är ju väsentliga det här. Men om vi nu tänker 10 år framåt, vad har hänt då? Ni får allihopa svara på det. Du kan börja, Per. Ja, men då skulle jag vilja ta upp något som vi bara har nuddat vid, och det är liksom den demografiska aspekten.
Nu är det ju väldigt mycket fokus på och Malmö är ju ett gott exempel på en, som du sa Kerstin, som har utvecklats från industristad till en kunskapsstad. Och en tidigare prorektor på dåvarande Malmö högskola sa att ja, men de som kommer till oss, de säger inte var ska jag studera, utan de studerar här. Det är ju den här som ni tog upp. Ämneslärare är ju en nationell rekrytering, men att det är en stor betydelse om det finns någonstans att ta vägen där man bor. Och där är ju också någonting som Lisa lyfte med det här med lärcentra och den betydelse det har för distansutbildning. Och, ja. Tack! Mm-hmm. Då går vi vidare till Sofia. Mm-hmm. Jag tror att vi kommer ha ett mycket närmare samarbete med näringslivet. Att vi tar in erfarna, utbildade, men kanske inte lärarutbildade i våra skolor. Och jag önskar då att det skulle kunna finnas ett ännu bättre snabbspår för dem att bli utbildad lärare. Mm. Kerstin? Nej, men jag tror att både skolor, lite inne på ditt spår tror jag, både skolor och högskolor kommer vara allt viktigare och viktigare i samhällsroll. Och där vi behöver bredda oss lite grann och arbeta lite mer gränsöverskridande, eller kommer att göra det om 10 år tror jag, för att det kommer tvingas fram att vi behöver göra det. Men vår roll i samhället kommer att vara väldigt mycket tydligare, och då tror jag att ni nu som går in i det här kommer vara med och utveckla, driva den utvecklingen som lärare, för det är ditåt vi måste gå. Mm. Tony? Jag tänker mig att spridda skurar idag när det gäller forskning och utlysning, anslag och så vidare, så Vetenskapliga rådet, Skolforskningsinstitutet, myndigheter, Skolverket och så vidare, där en del är mäklare och i detta, men att allt det är samlat, mer genomtänkt, kanske med hälso- och sjukvård som förebild, och det är kopplat mycket tydligare till lärosäten och till lärarutbildning. Och på det sättet, när man har knutit ihop det praktiknära, så kanske vi inte har den typen av reprimander eller noteringar kring att det finns inte tillräckligt många disputerade lärare på lärarhögskolor. Mm. Och det innebär ju också att statusen för lärarutbildningen höjs också inom ett lärosäte. Mm. Forskningen är inte utspridd över hela universitetet. Det var intressant. Charlotte. Ja, men jag kostar på mig att vara lite visionär i och med EU-val och annat. Så jag tänker 10 år, vi kör att läraryrket inte är begränsat till nationsgränser, utan att vi kan ha till exempel europeisk nivå eller liknande, så att vi också kan hjälpas åt med att möta den här utmaningen. Det ser olika ut i olika länder, även inom Norden, där det kanske är mer poppis att vara lärare i vissa länder. Och kan man då sprida och dra nytta av det även här, så vore det. Då får jag tacka denna panel. Tack Charlotta Kärdal, tack Tony Muffick, tack Kerstin Tam, tack Sofia Endrup Larsson och tack Per Westman. Och nu är det faktiskt ministern som har några minuter på sig. Nej, du får fyra till. Varsågod, så att ni kan se. Nej, men jag skulle ju få möjligheten att också reflektera lite omkring den här panelen. Dels så skulle jag vilja säga jättetack för det här seminariet. Jag tycker att det har varit riktigt spännande att få de olika perspektiv som ni har lyft fram här. Och jag känner mig stärkt i att just detta med samverkan är väl vägen framåt. Och ska vi kunna ta oss an det som handlar om kompetensförsörjning, om vi nu bara tittar på lärarna, så är det ju så att vi behöver samverka mera, och vi behöver alla, oberoende på var vi finns, där behöver vi alla bära liksom vårt ansvar i våra roller och på de nivåer vi finns, att försöka hitta fram lite bättre och lite mer effektivare än vad vi gör idag. Jag tycker att Charlotta Kärdal ändå satte lite liksom fingret på den här paradoxen som vi lever i. Jag tänker både som lärare så är man ju liksom mitt i samhällsdebatten när man är ute i klassrummet, men också läraren är liksom mitt i samhällsdebatten också för politiken och annat. Och det här är ju någonting som vi liksom har att hantera. Det finns visserligen en verklighet där ute som säger att jo, men vi behöver fortsätta jobba med kvaliteten på lärarutbildningarna. Och vi behöver fortsätta att jobba med arbetsvillkoren för våra lärare ute på våra skolor.
Men det finns också den verklighet som vi får hjälpas åt med att förmedla, att ja, lärarutbildningen är vår största utbildning. Många vill bli lärare och kvarvaron på läraryrket är hög. Det är högre än på liksom många andra jämförbara yrken. Så lärarna blir kvar. Sen är det så att man idag flyttar mellan skolor och mellan kommuner. Så som huvudman kanske man inte riktigt säger, men man blir kvar i yrket. Och där känner jag också att de fackliga organisationerna har ju också här gjort en resa. Från att man liksom höll på att hamna nästan där vi hade kanske poliserna och bönderna och lite annat. Där man liksom själva pratade ner sitt eget yrke. Så det blev en sanning ute i samhället. Men där man nu gör ett jättejobb för att säga liksom, allting börjar med en bra lärare eller lärarförbundets devis. Men de har lite olika sätt att ta sig an det där. Och det tror jag att vi får hjälpas åt med. Vi har en hel del av detta som vi ska engagera oss i på nationell nivå. Ja, vi ska jobba med kraven på utbildningen när det gäller antagningskraven och skärpa liksom, kvaliteten när det gäller utbildningen. Men vi har också sagt att vi ska jobba för fler lärarledda timmar, kopplingen mellan teori och praktik, fokus på metodik, förbättra möjligheten att jobba och plugga samtidigt. Allt det här ska liksom, vi ska ju försöka väva ihop det här till någonting som kan bli någonting riktigt bra. Och i slutändan är vi ju alla engagerade av att fler vill och kan också kan genomföra lärarutbildningen så att vi i slutändan har de där riktigt skickliga lärarna ute hos våra barn och ungdomar på skolorna som ser till så att vi fortsätter att bygga vidare på de kunskaper som man behöver genom livet och för att vi ska kunna vara en bra kunskapsnation och ett starkare samhälle. Så det är liksom, det är där vi hamnar, så får vi väl jobba vidare. Men sen är det också så att allt det här är ju i en helhet. Det går ju liksom inte att komma ifrån när man kliver rakt in i detta. Och på något sätt så känner jag att det får vi också bära med oss. Att det är klart att om vi kan hitta ett Sverige där vi fortsätter att investera liksom, ja, vi säger ett starkare samhälle, men där fler faktiskt får, där fler faktiskt kan få jobb eller kan få behålla sitt jobb, kan få jobba mer med det livslånga lärandet och att också högre utbildning kan ta en roll här, att man får bygga på och bygga om sina kunskaper genom livet. Det gäller ju inte bara högre utbildning, också gymnasieutbildning, yrkeshögskola och så vidare. Men för på något sätt att ju fler människor som kan få bygga sitt liv i och omkring ett arbete, men det är rätt bra liksom, grundtrygghet som de allra flesta mår bra av att ha, att bygga sitt liv omkring. Och ju fler som får den möjligheten, ja, förhoppningsvis kan man också skicka tryggare barn och ungdomar till skolan och så vidare. Men här finns ju också någonting som ni var inne på. Det är klart vi måste kunna samverka också bättre här mellan socialtjänsten, hälso- och sjukvården och skolan i och omkring de barn som behöver extra stöd. Här finns ju också satsningar i det som är gemensamt i det som regeringen nu går fram med. Vi satsar mer på elevhälsan. Ja, vi satsar mer på lärarassistenter. Men vi lägger också in en hel del pengar i hälso- och sjukvården för att försöka få till den här helheten. För så är det ju. De barn och ungdomar som finns i skolan, det är ju de barn och ungdomar som finns i skolan. Och det är ju de vi har att jobba med. Och antingen så ser vi de barn och ungdomarna som en resurs, som någonting som vi kan bygga någonting bra med för framtiden. Eller annars så ser vi dem som ett problem. Jag föredrar den första delen där. Men det är klart att det liksom finns en... Ja, allt det här finns ju i en större helhet. Jag ska avsluta med att säga att när det gäller den kvalitetsutvärdering som UKÄ nu har gjort, liksom, den är ju inte klar än. Ämneslärarna kommer ju höst och nu har man ju fått ett år på sig lärosäten att hantera de delar där man har fått ifrågasatt kvalitet. Det här kommer inte bli enkelt, för att det är klart att det är liksom utmaningar som man inte enkelt och snabbt gör någonting åt. Men min bild är ändå de lärosäten som har fått delar av utbildningen som har ifrågasatt kvalitet är väldigt, väldigt engagerade i att faktiskt rätta till det. Man vill ha kvar sina examens liksom, tillstånd för lärarutbildningen. Så jag känner mig ganska förtröstansfull i att man kommer fixa detta. Och det tycker jag ändå känns bra för framtiden. Jättetack för allt engagemang jag tar med mig. Jag har skrivit massor här. Jag fick ta upp en hel bok och fortsätta skriva. Så tack. Tack för det. Hör ni er nu.